datorn eller vad det nu är, där ni är. Kom in där kanske. Det är dags för min och Dannes årliga 2 dagars dovpyrs. Den här gången är vi i Östergötland. Och alla har gett sig ut. Igår kväll satt vi och lottade vilka såter vi ska börja på. Vi är 4 jägare totalt. Och sen kommer de roteras vid lunch eller till nästa dag och så vidare. Så alla 4 jägare får jaga alla 4 såterna någon gång under de här 2 dagarna. Välkomna till årets första pysch. Det är i mitten på februari och som en skänk från ovan så har vi fått ny snö nu på morgonen. Så det kommer att vara lättare att spåra. Jompen är 3 kilometer någonstans åt något annat håll. Och idag får vi skjuta kalv och hind på dovhjort. Jag tycker det är ganska svårt med pyschjakt som idag. Jag har ingen aning om, det är ingen sol. De kommer inte stå i söderbackarna vad jag vet. Går de ut på fälten när det är sånt här väder, står de och trycker i skogen. Jag har ingen aning, så att det blir trial and error idag. Så i den här blåsten och i den här nederbörden är jag ganska säker på att de så trycker in i det tätaste. Så grantätningar och sånt för att liksom minimera mängden väta på sina stackars små dovhjortskroppar. Det är så jakten är. Och nu är det bara att köra på. Måste tänka en liten plan bara. Jag har ändå gått ett par kilometer här uppe på höjden. Jag tänker att de ska ligga och trycka här i tätningarna. Eller vara nere i dalarna. Men inte ett spår. Jag vill bara fortsätta gnugga, men fy fan, nu sätts man på prov och är helt slut. Så tjock på insidan så det är rätt sjukt alltså. Okej. Jag hittade en liten grupp med spår som gick in i den här tätningen. Jag tänkte att det är ingen idé. Men de måste ha stått bara något träd in för att vi stötte dem. De dog igenom och sen ut bort till den granplanteringen där. Och där finns det faktiskt en chans att man skulle kunna få syn på dem igen. Så jag tänker ta en liten lov runt sådär och se om vi kan hitta dem. Ja, efter en timmes hike i Beiners naturprogram så hittar vi en gammal jävla ensilageplats. Helt, den är inte alltså uppäten, det är inte ett spår. Min då lekmannahjärna talade om för mig att det är inga dovhjortar här där vi är. Så jag tror vi ska ta oss till andra sidan såten. Självklart kommer vi pyscha hela vägen dit, men här känns det ganska dött faktiskt. Men vad gör det? Vädret är ju kanon. Det här är den stora nackdelen med att jaga på marker som man inte hittar på. Det som från mitt håll där uppe på hygget såg ut att vara en väldigt ung granplantering. Alltså sån här var i själva verket typ en 10-årig. Något sånt där. Jag tänker att jag kan nog gå upp på här och bara trycker igenom och se om jag kan få ut dem igen på något sätt. Annars får man skriva av den här lilla flocken med dov, tror jag. Här, de har haft en lega här under granen. Och sen har de tagit fart därifrån. Rakt in i den tätningen. Men vi försöker väl smyga på spåren. Helt enkelt, det är vår bästa chans. Här kommer spåren. De har gått upp in i det tätaste tjocka granet. Igen. Jag tycker inte ens att det är värt att följa efter dem in i det. Byta ny grupp.
Så vi spårade dovhjortarna in i den här tätningen. Kolla här. Kolla här. Det är lite för tätt för att pyscha. Så jag vet inte fan, jag försöker ta höjd igen. Men annars vet jag inte om jag ska vara ärlig vad fan ska jag ta mig till. För det är supertätt överallt och sen är det bara öppna fält. Skam den som ger sig. Skam den som ger sig. Det börjar klarna upp lite. Det kan bli en liten solstänkare här. Så det känns väldigt, väldigt positivt måste jag säga. Med tanke på morgonens skitväder, rätt ut sagt. Inte så här. Det är spillning överallt och det känns helt perfekt. Så här soliga, halvhemliga backar liksom, där de kan ligga och torka upp sig lite grann, värma sig. Kan vara lite tidigt på dagen så länge. Ja, det där var ju en första gång som jag sparkade upp vildsvin. Wow. De är lovliga på prislapp. Jag känner inte att jag ska lägga de pengarna faktiskt. Men det var häftigt. Jag blev nervös. De var jättenära när jag såg dem. Vi hann inte filma direkt, men de låg precis här bakom trädet. Vid grejen där. Coolt, första gången. Fett roligt. Vi skjuter inte skovlar idag. Det är 3 eller 4 stora skovlar och en stånghjort där borta. Men lyckad ansmygning. Har lagt an. Hade kunnat ta skott. Jag skulle precis slå en drill. För jag tänkte sitta här och vaka nu. Och precis när jag ska börja pinka, då ser jag en hind komma springande. En hund som skäller här uppe i hundgården några 100 meter bort. Och helt plötsligt bara pop, som popcorn kommer den. Och drog norrut. Och så kollade jag snabbt i appen, då trodde jag att det var Danne som var norrut här, men det var inte Danne, det var en annan kille. Och han tror jag har gett upp för dagen, han står och värmer på. Han får ta sig gatäng. Så att han också. Jag tror Danne har fått nog för idag. Det verkar som att han åkte till Konsum för att köpa öl och chips. Det börjar bli lite mörkt för gubbögonen och kall som fan. Jag tänker att det är en ganska bra bit att gå till bilen och snart är det mörkt, så att jag tänker att pyscha mig tillbaka mot bilen helt enkelt. Se om vi får syn på någonting. Hjortar finns det här, det vet vi ju. Alltså väldigt gott om dov. Men den här vinden ökar ju svårighetsgraden rejält på den här typen av jakt. Eller alltid när det är dov. Så är det drevjakt och det blåser så här mycket, de kommer liksom inte ut, va. De håller sig inne bland träden nästan hela tiden. Men jag har faktiskt mojat ganska mycket nu när solen gick ner. Det blåser inte alls så mycket längre. Och imorgon är en ny dag. Dag 2. Det är tidigt som röven. Eller det är inte så tidigt länge, men jag har varit uppe väldigt länge. Fixat frukost till allihopa, plockat ihop alla grejer och så vidare.
Och det första jag får syn på när jag kliver in i min såt är en ensam dov. Och efter lite kikarspaning kan jag konstatera att det ser ut som att den har ett horn kvar. Jag tror att den har tappat ett av dem. Det står en till där inne bland träden. Det ser ut som en kalv faktiskt. Okej, vi måste runt ner diket och bort så. Kommer skott. Träff. Ja, den är nere. Ja, det här satt ganska långt in, hörni. Igår gick man några tusen steg kan man säga innan man såg någonting. Jag såg faktiskt ingenting förrän precis på slutet. Men nu var det värt att gå upp den där timman extra tidigt idag. Här satt den. Vad kan det ha varit? 130 meter ungefär. Ett rejält utgångshål på andra sidan. Och nu ska jag mässa till markägaren här. Så skickar han iväg någon som kommer hämta upp den. Och jag ska pyscha vidare. En fin hind. Vi har några hindar på våran lott, men inte så många. Ja, det var min. Nu blir det kalv för resten av slanten. Slow fall into the Indian Sea, where the cold and the hot meet, and the powers that be. Men fan vilken cool upplevelse. Vi hörde liksom 2 träbitar som klonkade ihop. Kom och började spana och såg fart av jorden. 2 skovlar som slogs eller stångades liksom. Sjukt häftigt. 6, 7, 8, 9 skovlar. 9 skovlar. 9 skovlar. 9 skovlar! Och så får man inte skjuta 9 skovlar. Alltså jag har sett, om det inte är samma herrklubb, det vet jag inte. Men jag har säkert sett 20-30 skovlar ut på den här marken. Fan är det frågan om? Fan också. Alltså, här har vi en rejäl överblick. Jag smygjagar aldrig utan ett skjutstöd. Inte bara för att ha som stöd för kikaren om man vill stå och speja en stund. Ganska skönt med stadigheten och lätta vikten för armarna. Men man utökar ju sitt range på sitt skytte rejält. Alltså utan träning så dubblar man ju lätt sitt skotthåll. Och med träning så är det mycket mer än så. Kompisarna på Price Runner och vi har satt ihop en lista på olika skjutstöd. Ni kan klicka på länken här nere. Då får ni upp ett gäng olika skjutstöd som vi på Jakt tycker är bra. Och så är det ju som med Price Runner att då hittar du alltid bästa priset. Inte dåligt att gå in där, klicka på den här länken, likea med skjutstöden och sen så får du upp då liksom vilka som, eller var någonstans du köper dem till bästa pris. Inte dåligt som jag brukar säga. Okej, vi kan se på några dovkroppar runt hörnan. Och jag ska göra mig redo. Jag vet inte vad det är för någonting. Vad det är för kön eller någonting. Men det är lika bra jag säger då. Ifall det skulle bli action. Det kommer bli jävligt svårt att isolera den där kalven kan jag säga.
här med huvudet ner nu. Huvudet åt höger. Men jag kan absolut inte skjuta nu. Frågan är... Jag ska försöka ge sig fram lite närmare. Eller... Den står med rumpan hitåt nu. Nej. Vart ska ni? En timmes ansmygning. Och nu är det så här, man kan inte ångra ett skott man inte har tagit. Jag tyckte att de stod läskigt på vägen, för jag ser inte efter krönet. Sannolikheten att det skulle komma en bil är väldigt liten. Jag vill ha ett bättre läge, bättre. Och till slut tappade jag läget helt istället. Det blev jävligt kallt här nu på kvällen och nu tänker jag sitta och vaka lite, se vad som kommer ut ur skogen istället för att hålla på och springa omkring i skogen och stöta dem. Så vi ska kika ut över det här lilla fältet här som är på andra sidan. Den här lilla dungen här. Ja visst. Hinder och kalvar och allt möjligt mys är det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är några handjur. Men det är... jävlar vad mycket. De där kommer garanti komma hit. Jag tycker att det är bara positionera här. Jag tror att de kommer komma hit så småningom. Hörrni, kära jaktvänner. Jag har väl gått en så här 35-40 000 steg på 2 dagar. Och har inte haft Diana med mig. Min sista chans nu blev aldrig liksom riktigt bra. Inte tillräckligt bra för att ta skott, inte tillräckligt säker för att ta skott. Och till slut så tappade jag chansen. Men 2 dagar i regn, rusk, snö, sol, vindstilla, storm. Tur att jaga. Ja, nu när det börjar skymma då kommer de ut. De små rackarna. Ett helt gäng med dovisar där borta. Både herrar, damer och barn. Så gjort, hind, kalv och så vidare. Men frågan är vart de har tänkt sig att de ska ta vägen. För det första så är den flocken med dovvilt på fel sida markgränsen. Så att vad som än händer så måste de komma ett par 300 meter närmare, för det är nämligen 600 meter dit bort. Och markgränsen är väl typ 2, jag tror att det är 400 meter härifrån till markgränsen. Ja hörni, inte min mest lyckade jakt. Alltså ett episkt skitväder. Att jaga i storm, halvstorm, överstyvkuling i alla fall var det. Och snöblandat regn är ju ofta väldigt dåligt när man ska smygjaga, tycker jag i alla fall.
Men så fort det blev lite schysstare väder, alltså i morse, då gick det ju faktiskt att få ta på lite djur och få komma till skott och sådär. Det var ju väldigt kul och en spännande ansmygning tycker jag. Det var kul. Danne har jag haft många härliga obs på dovskovlar och annat mys, men inte fått komma till skott. Och så fick vi lite problem med en kamera som regnade in i. Och... Nej, det har inte varit något vidare alltså. Hörrni, tack för att ni kollade. Glöm nu inte för all del att kolla in. Om ni nu är sugna på att tjacka en sån här rackare, inte just den men en liknande kanske, så följ den där Pricerunner-länken. Och är ni inte det så kan ni alltid gå in på jaktjakt.se och titta. Och så finns där kurser, viltmatrecept, skitfina erbjudanden på jaktprylar, tävlingar, forum. För att inte tala om alla jaktavsnitt som är äldre än ett år. De ligger på hemsidan också. Så om du kanske råkar vara en tittare som har tillkommit nyligen, då kan jag tala om för dig att på jaktjakt.se finns det typ 200 avsnitt till att glo på. Missa inte det. Hörrni, skitjakt. Ses snart igen.